So recently I made a reaction to the Swedish military and a brigade that was based in the north of Sweden, and it was a enjoyable video to watch, good to learn about. And someone recommended another one, and I believe this is another battalion that is based in that sort of region in the north of Sweden. So this is Arméns Jägarbataljon. So yeah, as with the last one, very interested to see this. It's cool to learn about the Swedish military. Definitely in that region as well, in the Arctic region, not quite, but a very challenging place to be a soldier. So let's watch this and yeah, can learn. I mean, this is the thing, it's just like definitely one of the most beautiful regions in the world, man. Stunning landscapes. Jägarbataljonen är arméns främsta förband för strid på djupet av motståndarens gruppering. Bataljonen har en särskilt utvecklad förmåga att med hög uthållighet verka i subarktisk, ödemarks- och bergsterräng. Striden på djupet är ett värdefullt och nödvändigt komplement till brigadernas strid. Den handlar ytterst om att bidra till att påverka motståndarens krigföringsförmåga genom att långsiktigt bryta ner dennes moraliska och fysiska kraft. Jägarstriden bidrar till att forma motståndaren för ett avgörande. Jägarstriden utförs med små och lättrörliga enheter som med olika stridsmedel och metoder stör, försvårar och hindrar motståndarens verksamhet. That seems like quite a cool job actually. Genom att operera på djupet inhämtar jägarna kontinuerligt information om motståndaren, terrängen eller andra förhållanden och bidrar därmed till högre chefs lägesuppfattning. Jägarbataljonen är därför också en utomordentlig underrättelseresurs. It's almost like spy soldiers, man. I like the idea of this. It's not something I think I've seen. I guess most military's got something similar. You can tell me if you know if that's true, but like very brave soldiers to be behind enemy lines, and yeah, just the strategy of having these small groups, highly trained military professionals like gathering intelligence and information seems like quite a cool job, as much as a very dangerous one as well, of course. Terrängkännedomen, det dolda uppträdandet i kombination med en utspridd gruppering, bidrar till att jägarna snabbt och oväntat kan slå till mot motståndarens gränssättande resurser och högvärdiga mål långt bakom fronten. De mål jägarbataljonen verkar mot kan vara motståndarens långräckviddiga bekämpningssystem, luftvärn, ledningsplatser, försörjningsvägar och underhållsbaser. Allt i enlighet med högre chefs prioriteringar. Counter! So efficient. I längden bidrar detta till att motståndaren tvingas till motåtgärder som binder resurser och begränsar handlingsfriheten över hela det operativa djupet. Nu ska upp ett försvarslagning, framåt.
This is like one of my favourite videos I've seen. I just like the concept. I wonder what sort of training they have to go through. It must be very intense because with having these smaller units, it means the job of each of these individuals is just so important. They clearly all have very well defined roles and what they need to do in each situation. But yeah, I just like the idea of them going into these locations and basically just causing havoc. It's such a good strategy. I wonder how many soldiers are actually in this battalion or trained like this, or how many units Sweden has like this actually. Förutom att lösa spanings- och stridsuppgifter kan plutonsenheten även leda flyg- och artilleriunderstöd. För att jägarnas insatser ska kunna ledas, samordnas och för att bygga upp ytterligare uthållighet i form av exempelvis kvalificerad sjukvård krävs speciellt och särskilt anpassade stödfunktioner. Dessa funktioner ingår organisatoriskt i en förstärkningsskvadron i bataljonen. Här finns specialister på ledning, samband, sjukvård, alpin rörlighet, transporter och underhåll av jägarförband. Förstärkningsskvadronen är en del av jägarbataljonen och är avgörande för att jägarbataljonssystemet ska nå full effekt. Jägarbataljonen är aldrig synlig för motståndaren, men skapar en bredd av hot som undergräver motståndarens vilja och förlamar dennes handlingsfrihet. Jag tror på vinden ser ut att blåsa typ 3 meter i sekunden från klockan 3. För operativa och taktiska förflyttningar av jägarförband utnyttjas ofta helikopter, där både personal, utrustning och förnödenheter kan lyftas över stora avstånd på kort tid. Yeah, I mean, got the helicopters here, but I was going to say, like, just the way they actually move with all these small vehicles, they can actually move around like large areas quite quickly. And yeah, I guess if they're if it's to be without the enemy seeing it, they're like doing a really good job, man. The way they disguise themselves, and the way they move as well. I mean, the helicopter is obviously a bit different, but cool to see that too. Jägarbataljonens kärna och främsta taktiska enhet är jägarplutonen. Det är en lättrörlig, självständig och uthållig enhet som utan tillförsel av förnödenheter verkar under påfrestande klimat och terrängförhållanden. This unit are quite amazing. Utbildningen till jägarsoldat är lång och både fysiskt och mentalt krävande. Den enskilde jägarsoldaten är jägarbataljonens viktigaste byggsten. Därför är både de psykiska och fysiska kraven på individen mycket högt ställda. I mean, out of all the units or all the groups in the Swedish military, would you say this has got the highest requirements? Is there other units, like maybe is there special forces that have got higher requirements or more intense training? How does this training and entry requirement compare to the other units in the Swedish military? Training's like all encompassing, man.
Arméns Jägarbataljon är mångsidig, uthållig och lätt. En unik försvarsmaktsresurs i alla konfliktnivåer. Små enheter, svåra förhållanden, stor effekt. Yeah, that's very a concise way of describing it, really. Okay, cool, man. Yeah, again, like I said during that, that's probably my favourite one I've seen so far, man. I just like the how it's structured with these small groups. Each person having like a huge amount of responsibility for within their unit and what they're trying to achieve. In even the missions themselves, like, seem very interesting compared to a lot of other military units that I've learned about as well. Getting in there behind enemy lines. Trying to like just basically cause trouble and confusion in the enemy. High entry level, intense training. Just a very, very cool unit to learn about. So tell me if you know about this Arméns Jägarbataljon. Tell me what you think about them, how they compare to other parts of the Swedish military. Thanks.